Tjena allihopa, välkomna till en ny video. Tillbaka med Hamza. Fan, det var så gamla tider, mannen. Var? Oh shit, shit. Oh shit. Hoppa. Exita! Hur exitar man? Oh shit. In i huset. Kom. Hujo! In och checka våra röster från hur vi lät förut, mannen. Det är liksom stor förändring mellan mig och Hamza nu. Vi har blivit större. Så länge sedan. Tänkte jag släppa en till video idag bara för att. För ni ska höra skillnaden mellan mig och Hamza. Kolla på den senaste videon. Åh, min mamma, nej! På din mamma, nej! Igen. Och ifall... Oj, vänta, mina kort. Alltså, jag måste köpa nytt skal. Mina kort faller hela tiden. Hörrni, i alla fall, ifall ni inte kollar på en video där jag och Hamza spelar. Här har ni hur vi lät innan. Jag och Hamza. Så här lät vi. Det var min senaste video med han. Ni hör vem som är jag, vem som är han. Hör ni våra röster? Det där var... Och det här var... Alltså, när var det här? Denna videon, grabbar, var för ett år sedan. Wow. Vilken förändring. På ett år. Det är mycket, alltså. Alltså, förändringen då. Inte året, det är skitlite, men... Ja... Men vi är tillbaka, jag kanske kör en playground sen med Hamza liksom. Ni kommer ihåg de gamla tiderna. När vi bombar varandra. Vi får se. Vi tar på något jag och Hamza sen. Vad säger du, Hamza? Ska vi köra en playground sen för tittarna? Ska vi, Hamza? Hamza, ska vi köra playground? Vad ska vi blanda? Blanda här. Paxta övervåningen. Jaha, Hamza och hälsa gästerna hejdå. Väntar jag på honom. Hallå Hamza. Ja, du gick och sa hej då till gästerna, va? Ja, vi landar här nu. För att, ja. Ja, vi har ingen annanstans. Ska vi köra en playground sen igen? Okej, vi kör bara sniper fight. Eller jag ser, jag tror vi kan. Ja, hörni, det blir en till playground sen. Får ni se mig och Hamza, liksom våra nya skills. Nej. En grej ni inte vet, jag tror inte jag filmat det på vitt mina videos. Kanske. Kommer du ihåg när min morsa alltid brukar komma in, jag bara är such a dag OBM. Och så dödade du alltid mig. Åh, oh, alltså för fan om det hände idag. Åh. Oh. Ja, alltså jag fick flipp på det där. Ja, på min mamma. Ja, ride or die, riktiga bröder då, alltså. Ni ska veta, jag och Hamza har känt varandra
lika alltså i 14 år, alltså så många år som Hamza har jag och Hamza känt varandra. Vi har bott på samma gård. Ja, alltså allting. Och tänk liksom, jag, alltså mina föräldrar är skilda då, så jag bor både i Jönköping och Skillingaryd. Ja. Haha, vad rolig där. Han skojar bara där. Pitchko, kanske det är Shalish. Ja, kommentera sen i kommentarsfältet. Eller nej, det var inget. Jo, kommentera sen i kommentarsfältet vilka ni vill se mer videos med. Om med mig och Hamza eller med de andra grabbarna som jag körde eventet med. Japp. Fan alltså, ni måste göra så min kanal sprids igen alltså. Om det ska bli något stort liksom. Jag är bara där för lallish nu. Jag hade en karriär på YouTube, men jag switchade till rap. In och följ mig på Instagram. Länk finns i beskrivningen. Exakt, Young Jimeris. Sen får vi se hur... Exakt. Mitt skivbolag. Vi får se hur långt det går. Kanske kommer tillbaka till YouTube sen. Men för tillfället är det lallish, men... Hamza, jag har en överraskning till dig. Men om ni vill se mer av mig, ajde. Det var delish, så fixish jag det. Kom. Dodge. Vill ha mig, du vill ha dig. Vill ha mig, vill ha dig. Varsågod. Jag har mig en latina. Spelar ingen roll. Oh, perfekt, en grand pump. Lite mats. Åh, jag tänkte precis säga det. Vi stannar kvar här vid ringen, fan. Vad är det här? Jag fattar inte. Ser du, det brinner överallt. Någon sån här brinnande grejer. Så här avfall. Jag drar och kolla. Det kanske är något man kan hämta där, kom. Ge BM till leda, vissi. Vänta. Ah, nej, det var ingenting. Åh, det är från de här Star Wars-grejerna. De är så här... Krach, vad? Nej! Det finns vid varje sån! Ej, kom, vi måste dra till nästa sån brinnande grej. Kom. Nu, okej, jag fattar nu. Vi måste... Nej, det finns... Wow, vem var? Vart skjuter de oss ifrån? Där är en till! Ej! Det är den här tar. Wow, Hamza, de bombar oss. De är uppe på den där metallgrejen. Jag fick en 30. Fan leker man. Nu kommer någon. Vem leker du? Chuvajse! Pepran, Hamza. Men kom igen, täck mig. Patron, ikk kretenat, så zbilno. Gör så, jag snipar han. Vänta, låt han stå still. Hopp, min mamma! Vänta. Hörrni, jag och Hamza tar det här. Nekaga. Počni da našutira. Det går inte, han har sitt lasersvärd också. Fan, mannen. Han slår tillbaka skotten mot oss. Vänta, jag försöker hitta en annan väg. Oh shit, tick mig! Ej, han är skitlåg! Patoeto, det är den brorsan. Vänta.
Åh, Hamza! Han är så fucking låg! Gör det. Ej! Hans skott gjorde så det prickade mig. Ta zipline. Kan man inte hacka ner han? PEB Mumatir. Nej, ska du upp på zipline? Tror vi Samza, för jag är nere. Jag kan inte göra något. Jag ska försöka skjuta ner han härifrån. Han tar zipline! Ej, bra gjort. Åh, fy. Ja, jag vill ha den gröna. Ta det här vapnet som pepparas och drr. Ej. Åh, shit, det var du. Okej, vi måste in i ringen nu. Åh, block. Alltså, vi kan bara blocka hela tiden. Vi kommer inte dö. Hamza, vi kommer vinna denna matchen. Kom. Vänta. Okej, hörni, ni får en intressant match här. Får vara min andra video på länge, alltså. Och jag släppte två på samma dag, så ni måste fan supporta en broder, alltså. Straight up. Fel håll, Hamza. Det roliga är att det här, man kan peppra hur mycket man vill. Ja. Ja, den blir overheated, men den går inte sönder, menar jag. Jag tror nästa grej kanske blir så någonting mer med Star Wars, typ att man kan ha så. Jag vet inte varför jag säger Star Wars hela tiden, men jag tror det kanske blir att det blir kanske spelare som kommer eller någonting. Typ att det blir så här. Tänk vad coolt det var att man kunde flyga såna också i luften, och det är såna stående i luften, så att typ allt blir galaktiskt. Helt så Star Wars. Fett alltså. Jag vill ha mig en latina, det spelar ingen roll. Jag vill ha mig en latina, det spelar ingen roll. Är någon där inne? Jag fixar. Tjy, brorsan, rensa ringarna den mannen. Oh, en kista också. Ha, var? Vad mäktig det var när du stod så där med svärdet såhär. Dö. Ej, ta fram ditt svärd. Thumbnail. Ta fram ditt svärd, titta ditåt. Dö. Okej, bra, nu går vi. Nu har jag thumbnail. Ej, det spelar där borta. Alltså, de är så pippade så det går inte att tro. Kom ihåg när du blockar dem med ditt svärd. Och vi behöver material med för att kunna bygga. Ja, samma här. Oj, jebba my god. Nej. Vart ifrån? Huset! Blocka! Stå hela tiden blockat med ditt lasersvärd. Blocka. Kom, blocka bara. Bort bakom oss. Död din jävla fucking. Like, vart är han? Ja, hörni, det var allting för mig och Hamza idag. Jag har bara en lite kort video liksom. Glöm inte gilla, prenumerera, likea. Ses vi nästa gång.